man. Gift, sambo eller singel? Sambo. Ålder? 20. Nummer på tröjan? 17. Position i laget? Center. Moderklubb? Casino Hockey. Bästa egenskap som hockeyspelare? Min spelförståelse. Bästa egenskap som person? Jag är väldigt snäll. Vem blir årets utropstecken i laget? Erik Torell. Vem vinner poängligan? Alexander Bergström. Vem bestämmer hemma hos dig? Jag såklart. Vad gör du en ledig dag? Umgås med flickvänner och kompisar. Vad gör dig riktigt, riktigt glad? Hockeyn. Varför ska man kolla på KK i höst? Vi kommer spela en fåtfylld och rolig hockey. Om du fick bestämma för en dag, vilket beslut skulle du ta då? Pass. På vilken plats slutar KK när serien slut? Topp 7. Vad gör du 5 september? Jag är på kryssning till Polen. Vi slutar premiärmatch mot Antuna. Vinst. Hälsning till fansen. Kom och stötta oss så ska vi bjuda på en rolig hockey.